det är att enligt de undersökningar som vi har företagit så är den sovjetiska ubåten bestyckad med kärnvapenladdningar. God kväll och välkomna till Svenska spioner. I denna programserie kommer vi att gå på djupet i ämnet spionage. Och i kvällens avsnitt ska vi titta närmare på Stig Wennerström. Wennerström föddes 1906 och var av ett officersläkt. Han tog officersexamen 1929 och kommenderades sedan till Riga för att studera ryska. Väl på plats fascinerades han av diplomatliv och underrättelsetjänst. Men han kartlades även av sovjetiska agenter under denna period. I början av 1940-talet och även i slutet tjänstgjorde Wennerström i Moskva, då som flygattaché. Han ansågs då vara mycket användbar för sovjetiska underrättelsetjänsten GRU. Men hittills hade spioner varit undantagsmänniskor som levt på marginalen både existentiellt och ekonomiskt. Wennerström var dock raka motsatsen till detta. Han var välklädd, arrogant och uppväxt i en överklassfamilj. Där karriär och status var allt. Han överlevde bland annat två flyghaverier och avrådes 1944 att fortsätta sin tjänst och nekades även en befordran till flottiljechef. Ivan Rybachenko, som fick reda på att Wennerström hade blivit nekad denna tjänst, tog tillfället i akt och kom ett erbjudande. Detta skulle bli Wennerströms första riktiga uppdrag för GRU och även Rybachenkos väg in i organisationen. Ваша жена, как всегда, прекрасна. Я слышал, что рядом с Упсалой на аэродроме строят новую взлетную полосу. Мы хотели бы, чтобы вы нашли нам информацию об этом. Я передавал Румадюну Германию. Он мне швед. Стванадю страну. Я не продаю. Да. Германия. Эта информация нам больше не интересна. Мир изменился, нужно подстраиваться под новые правила игры. Или выходить из игры. Знаете, мы очень вам благодарны за то, что вы для нас сделали. Но пришла пора сделать следующий шаг в вашей карьере. Обмен информацией нужно сделать более регулярно. А наши с вами связи более тесными. Мы, разумеется, не останемся в долгу. Найдите нам карту взлетной полосы, и мы заплатим вам 2000 крон. Это стоит 5 минимум. Это можно устроить. В нашем деле трудно оставаться на плаву, вы это знаете. Ну что скажете? Будем сотрудничать? Я стилатую. Почему? Что могу? Мы с вами свяжемся. Ваш маленький город, я пройду мимо ваших ворот, хоть я с вами совсем не знаком, и далеко отсюда мой дом. Оказалось, что снова я у дома родной. Ja, detta var början på ett långt samarbete mellan Wennerström och GRU. GRU som spelades på Wennerströms fåfänga och hans behov av uppskattning. De gav honom bland annat kodnamnet Örnen. Hans kontaktman inom organisationen kallades för generalen. Under sin spiontid var han prisad och hyllad av GRU och fick bland annat en tjänst som generalmajor inom organisationen. Paret Wennerström, de levde på stor fot och tillbringade många tid på många eleganta mottagningar. Nästa postering för Wennerström i Washington är något som hände 1952. Sverige hade då slutit ett hemligt avtal med USA. Ett försvarssamarbete.
Dörrarna öppnades för den nya flygattachén under Moskvatiden då han hade gett hemlig information om som gett försvaret till just USA. Generalen fick dock reda på Wennerströms flytt redan ett år innan den inträffade. Han blev med tanke på det kallad till ett möte hos GRU i Moskva. Rädslan för att bli avrättad övertygade Wennerström om att han måste åka dit och övertyga ryssarna om att båda vinner på hans förflyttning. Kväll, generalen. Ni har kallat mig hit. Varför? För några timmar sedan lyckades vi avkoda ett meddelande till amerikanska ambassaden. Där ditt namn var med. Att du gett information om Sovjet till amerikanerna. Ja, jo, det stämmer. Vad är det för svar? Och så ledningen vill att jag ska avrätta dig här och nu. Har inte vi behandlat dig väl, så går du bakom ryggen på oss. Jag är djupt besviken på dig. Nej, general. Det är jag som är besviken på dig. Vad menar ni, generalmajor? Jag gav dem informationen för att få deras förtroende. Det blir jag i generalen att lista ut för det här laget. Alltså, ni har varken befogenhet eller tillåtelse att ge ut information. Jag kan fortsätta ge er information. Mycket mer värdefull information. Det är väl bättre att ha en spion i fiendebasen än att ha en i attaché i Moskva. Ja, Wennerström. Era argument är bra, men hur ska vi kunna lita på er igen efter detta svek? Det måste ni. Jag är mer värd levande för er än död. Jag ska tala med ledningen om mitt beslut. Jag tänker inte avrätta er. Men detta måste upphöra. Jag tycker generalen har fattat ett väldigt bra beslut. Men låt oss lägga det här åt sidan nu. Utrikesministern har bjudit in mig på ett cocktailparty. Hoppas ni kan göra med sällskap. Ni tackar väl inte nej till ett erbjudande? Självklart inte, generalen. Skulle inte vilja göra mina ryska vänner besvikna. Ja, Wennerström fortsätter att agera på tre fronter, åt Sverige, Sovjet och USA. Under de sex åren före hans avslöjande beräknas han ha överlämnat i runda slängar 20 000 hemlighetsstämplade dokument. Säpo fattade dock tidigt misstankar mot Wennerström. Deras uppgifter om honom omfattar kontakter han hade mot sovjetdiplomater under krigstiden och även information om hans attachéer i Washington. Säpo lät till och med avlyssna hans telefon, så grundliga var misstankarna. Trots detta fortsatte hans karriär. Först som flygattaché i USA, sedan i Ryssland. Väl tillbaka i Sverige placerades han så centralt som möjligt i försvarets kommandoexpedition. Efter pensionering vart han Alva Myrdals nedrustningsexpert. Under 4 år i denna tjänst ökade misstankarna mot honom. Mot slutet av 1950-talet ökade även spaningsinsatserna. Hans hemhjälp Karin Rosén värvas som Säpo-agent. Och i juni 1963 upptäcker hon gömda filmrullar på paret Wennerströms vind. Filmrullarna visar sig innehålla hemliga handlingar.
Jag tror jag har hittat det. Bra. Kom till den utsatta platsen om 30 minuter. Vi måste upp dig där. Wennerström grips dagen före midsommarafton 1963 när han är på väg att fly landet. Polisen griper honom i närheten av Rosenbad, svenska maktens administrativa och geografiska hjärta. Men var Wennerström verkligen ensam? En man kallad Mr. X hördes flertalet gånger och friades i brist på bevis. Ett mysterium, denna man med alla misstankar riktade emot sig. Redan från 1943 kunde han få den ena tjänsten efter den andra, allt mer centrala positioner ur spionsynvinkel. Om man i efterhand betraktar denna osannolika karriär frågar man sig det här. Vem var egentligen Mr. X? Följ med nästa vecka för sanningen. Jag heter Andreas Sjöberg. Tack för att ni tittat. God kväll.